kollar system. Allt är okej. Kollar höger. Kollar vänster. Verkar som någonting startar där, men jag hänger på den där femman rakt fram. En F5 startade. Det verkar vara lite Robin Hood i hur folk startar här. Jag menar, tidigare så startade folk från höger till vänster, sen så startade folk från vänster till höger. Och nu tänker jag den här F5 startar någon gång i mitten. Det får funka. Trevligt av honom att ge mig utrymmet i alla fall, så får vi se om vi startar i grupp eller inte, eller om han bara burnar på. Om han bara skulle burna på så skulle inte det ens det vara ett problem. Navigation. Jo då, han burnade bara på, men som sagt inte ett problem. Förutom att han just nu håller på och driftar över till min sida. Men det kan jag som Viggen-förare faktiskt hantera. Ställ upp. Och så ska vi gå mot första brytpunkten. Overlord 1-1, in field 4-1, request bogey dope. Overlord 1-1, passing waypoint 6 at 21,000. Enfield 4-1, Overlord 1-1, bra 107, 420 at 500 hot. Shooter airborne, radio check 251. Gott, då hörs vi. Och där har vi ett energiskt pipande. Det verkar vara en målsökande radar av något slag. Men vi är så nära vårt eget flygfält så att jag tänker inte bry mig nämnvärt om det. Jag skulle gissa på att ett sådant pipande innebär nog att den tillhör våra egna små styrkor. Snarare än någon jävelskap som fienden placerat ut. I alla händelser, vi har en last med attackraketer, armor piercing, eftersom vi håller på och jagar fordon. Så tanken från min sida är att antingen så hittar vi targets of opportunity och nedkämpar dem, eller så går vi helt enkelt på det inprogrammerade målet, vilket också är fördelaktigt. Vi ska så långt det är möjligt försöka undvika att anfalla med våra jaktrobotar, då vi inte riktigt har de bästa jaktrobotarna ombord. Jag tänker vänta. Oh, bother. 036. Finns det tydligen någonting? Men vi slår över till Anf och gör oss redo för en att poppa på attack. Och vi gasar. Jag tänker inte, om det kommer en MIG eller vad fan som helst, så hade jag inte tänkt att vi ska vara stillastående på ett öppet fält direkt. Utan tanken är väl mer att vi ska vara så snabba så att vi snarare är ett problem att komma i kapp. Jag vill att om de ska skjuta mot mig så ska det kosta dem bränsle och energi. Målet om 2-5, antagligen precis bakom kullen. Jag tror inte det finns en helikopterplatta på den här sidan av kullen i alla fall. Betoning på tror. Jag kan ha fel. Det vore väldigt roligt om det fanns en helikopterplatta på den sidan av kullen. Men nu ska jag försöka köra en by the book pop-up här.
Okej, 013. Problemet är att varenda jävla flygare lär få besked om att jag finns i området och sticka åt mitt håll. Det vill jag inte riktigt. Vad den är så brinner det i alla fall inte. Vi får se. 10 kvar. Där, jag ser plattan. Running in helicopter pad. Yep, där hade vi pop-up-gruppen och förhoppningsvis är det en helikopter. Snälla, snälla säg att det finns en helikopter där. Raketen är iväg. Då drar vi hem då. Fler raketer har vi inte. Vi går mot L-mål. Någonting finns här omkring, men jag är bergsäker på att det är en helikopter. 153, det är åt det hållet. Jag tycker att vi tar en titt på vad 153 kan vara. Vi har bränsle för det, så. Ja, vi har någonting 309 också. Jag tror att vi tar en titt på 309. Det är ändå på vägen hem, menar jag. Sen kommer jag väl titta på TacViewen sen och inse att jag missat en massa fina måltavlor, men det är så det brukar vara. Overlord 1-1, passing waypoint 11 at 21,000. Overlord 1-1, in field 6-1, request bogey dope. Enfield 6-1, Overlord 1-1, Bra 294-47 at 2000, cold. Okej, så 2947. Vad den är så är det på väg bort från oss. De kanske ligger högt, men inte allt för högt i sådana fall. Vi sänker fart till zon 1. Om vi ska hålla oss på zon 3 så kommer bränslenivån inte funka. Okej, 090, för det där är ett jaktplan. 090. Jag kan garantera att vad det än är på 090 så är det ett jaktplan. Måste vara. Försiktigt med blackouts. Där, jag såg någonting i backspegeln som tydde på fientligt jakt. Let's ready to check. 5-5. Jo då, jag ser någonting där bakom. Men vi ska nog ta oss bort från honom i hög fart snarare än... Kom igen grabben, om du tror att din jävla skräpmig kan... Om du tror att din lilla skräpmig kan hålla farten med mig så skulle jag gärna vilja se det, okej? Okay? Och nu, min kära vän, ska vi leka på mina höjder. Bränsle är visserligen lite kritiskt, men vi kommer inte behöva hålla zon 3 hela vägen ut. Utan tanken är att vi håller zon 2 och helt enkelt förlitar oss på att momentumet räcker. A-10, ceasefire, you're firing at a friendly Abrams. A-10 killed Abrams. Thank you very much. Så, då rör vi oss. Han försökte med sina kanoner, men då tar vi lite lägre över vattnet då. Kom igen, Mig. Du ska få kämpa för det här. Kom igen. Försök du bara. Enfield 6-1, Overlord 1-1, pop-up group 059.
Jag har inte något visuellt ännu, men just nu handlar det bara om att komma härifrån. Så länge vi gör det så är allt väl. Problemet är vår bränslestatus, men hans bränslestatus måste också vara knepig. Och det är lite det jag bankar på. Är det en MIG bakom mig så har han dåligt med bränsle nu. Det är liksom, det finns inte ett annat alternativ. Någonstans runt 20 så kommer vi dock att vara tvungna att att sakta in mot zon 1. Så där har inte vi mycket val. Sen behöver vi inte göra oss till världens jävla mest uppenbara måltavla heller. Nio mil till basen och inte tillräckligt mycket bränsle, får jag väl ändå säga. Framförallt inte på de här jävla fart- och höjdnivåerna. Vi har fällt allting vi inte behöver och går ner på zon 1. Det borde räcka. Yes, 6 mil till hemmabasen. Det borde vi klara oss på. Framförallt om vi slår över till Max släkt snart nog. Overlord 1-1, Ford 3-1, request bogey dope. Jag vill vara lite vänskaplig mot våra härliga kamrater. Ja, bränslesituationen är långt mer under kontroll. Vi börjar närma oss målet. Och väl där så landar vi. Overlord 1-1, Springfield 1-1, request bogey dope. Springfield 1-1, Overlord 1-1, bra 084460 at 21,000 hot. Någon ägnar sig verkligen åt en hel del friendly fire här alltså. Och i princip hela jäkla servern är sura på honom. Jag skulle bedöma att vi ligger så pass nära mitt flygfält nu att jag inte tror att eventuell fiende finns kvar. Vi är nästan där, vi kan gå över till Max släkt nu. Skjuta han ner mig här så får han nästan förtjänat det med tanke på att vi måste ha kvalificerat luftvärnsskydd nära hemmabasen. Där har vi hemmabasen. Får se om det står någonting redo. Nej då.
One Viggen coming in home airport on vapors. I say again, coming in on vapors, direct vector. Ford 1-1, Overlord 1-1, Bra. Overlord 1-1, Pontiac 500. Request bogey dope. Vi får se hur vi står till där med bränsle, men ja. Enfield 6-1, Overlord 1-1, Bra 099480 at 21. Står en parkerad Viggen där och... Alltså efter hela den där vändan så antingen så har jag fått slut på bränsle, vilket jag inte tror. Då hade jag förlorat elektroniken också. Alltså det här känns som nästan stillastående i jämförelse. Overlord 1-1, passing waypoint 3 at 21,000. Jag sa visserligen direct approach, men det fick bli en liten lögn. Ja, vi ska inte överstegra precis vid... Så ska vi bara hoppas på att... ställen faktiskt det nere. Det var de också. Reversator. Overlord 1-1. Ford 1-1. Request bogey dope. Ford 1-1. Overlord 1-1. Bra 1-0. Så, då är vi på marken igen. Och det var skoj. Det var faktiskt riktigt jäkla skojigt. Då ska vi bara ta oss bort från den aktiva banan och sen så men vad fan! Tack för att man rapporterar in saker. Shooter off the active. Alltså, det är anarki i landningscirket här, alltså. Det är nästan som man ska kalla det cirkus. Fan, det borde nästan blivit cirkus kolsan, men han fick det han fick, så. Så. Då går vi och snackar med Tolo-truppen då. Enfield 6-1, Overlord 1-1, Bra 1-0. Och flygningen får anses vara avslutad. Mycket trevligt, mycket bra.